Hej Emil! Du är ju en van bloggare. Absolut. Och nu tänkte jag höra, har du några bra tips på vad man ska tänka på för att göra ett riktigt bra inlägg? Det första jag skulle säga är, tänk noga på hur ni skriver era rubriker. För rubriken är alltid det första man ser. Och det är alltid det som kommer locka intresset. Så jag hade till exempel 4 veckors praktik på växthuset 2012 tror jag. Mm. Och då testade jag något sånt här. Alltså att jag skrev 2 down, 2 to go. Och det, då menar jag att jag hade varit här i 2 veckor då. Och sen har jag 2 kvar. Mm. Och det blev jag lite nyfiken på. Precis. Men sen gäller det att inte stanna där. Utan det man ska fortsätta med är att skriva en ganska kort men en lockande ingress. Som... Och vad är en ingress för någonting? Alltså en ingress är då, om ni ser här, den lilla texten som kommer förklara vad som kommer under det här blogginlägget då. Mm. Så det blir nästan som en inledning om man säger så. Som en liten inledning. Precis. Ja. Och där, vad ska man tänka på när man skriver ingressen? Det jag skulle säga är, tänk på att ta ut kärnan från det ni kommer skriva och ha med det där. Men gör det lite, hur ska man säga, lite roligt. Se till så att ni inte avslöjar för mycket, men avslöjar tillräckligt för att få läsaren att vilja fortsätta läsa. Så små ledtrådar kan man säga. Precis, nästan som ett minipussel utan alla pusselbitar. Ja, vad härligt. Ja, bra. Något annat man ska tänka på när man väljer ämne? Vad är intressant att läsa om? Hur gör du när du väljer ämne? Jag säger så här. En läsare, ifall nu du som skrivare känner att ditt ämne är intressant, det kommer spegla ditt blogginlägg. Skriver du om någonting som du inte är bekväm i, då kommer ditt inlägg bli lite så här halvt bra, om man säger så. Så tänk på att skriva om något som du gillar, men på ett sätt som lockar läsaren. Kan man inte skriva om någonting som man inte gillar? Det kan man, men då måste man, då säger jag så här, lusläs det flera gånger för att se till så att det är bra. För det kan hända att man ibland skriver lite så här, jag orkar inte, och då blir det lite tråkigare. Så det är roligare att skriva, man blir bättre, man skriver bättre om man skriver om någonting man gillar. Helt klart, av mina erfarenheter så säger jag. Härligt. Tack så hemskt mycket för dina tips. Varsågod och lycka till också.